Rosvedi-Holmen. Exakt! Han bodde i Sundsvall i en affär. Men han var hjärtklen och bra och gammal och bäst han var där så låg han där. Han for omkull där på kontorsgolvet så nu har Holmlund fallit ifrån. Sa hon som ringde hem till fru Holmlund från Sundsvalls firman Frisér och son. Och därav kom att bröderna Byströms begravningsbyrå i Örnsköldsvik for ner till Sundsvall att hem förlova en Gottfrid Holmlund per biltrafik. Den ena själv, det var han som körde och brorans Alvard han följde med. Då svepte Holmlund henne in till kista, det hade skett vad som skulle ske. Men så kom tanken att mens man liks ändå i Sundsvall för en gångs skull, man borde rå sig en sväng på knaus till Littnen så inte man vart full. Så sa en Halvard till brorsan Enar som tyckte detta var riktigt tänkt, så de parkerade sin bil med kista i vilken Holmlund var nedersänkt. Snart satt två bröder från Örnsköldsvik på den fina krogen i Sundsvalls stad, och efter stund mådde Enar bättre, varje människa i medelpad. Men då sa Halvard, nu får du ge dig, du kan ditt fan ta in och mer. Ta den genävern och mellan pilsner, du blir ju rattfull, det är vad som sker. Men då sa storbrorsan Enar Byström, som är finurlig och yrkesvan, tror du polisen tänkt på att stoppa en svart likbil på ljusan dag? För att se ifall han som körer har druckit sprit och en kanstel lull. Nej, tror mig Halvard, i vårat yrke så är det riskfritt att köra full. Du är förfallen, så sa en Halvard, men du har rätt vad jag kan förstå. Och sedan detta en stund begrundats beställde bröderna svart Renault. När den var svept av begravningsbyrån, bröderna Byström i Nordaskog, gick innehavarna ut från knaus och bort till bilen med han som dog. En Enar kände sig nu rätt plägad och körde därför i sakta mak genom Sundsvall ut i sin svart bil och solen sken, allt var ganska rart. Jag går mot döden vart jag än går, så sjönk broder Halvard och bak hans rygg låg gubben Holmlund ut i sin kista, nu in i döden så lugn och trygg. Man körde E4 norr mot Övik och snart var bilen i Härnösand. Och rakt var vägen och ljus var dagen och man sjöng sånger på tumman hand. Man kom till Skule i Skuleskogen, här vart det krokigt och här så slant. Det plötsligt till på något vis förenar, så for han vägen och utför brant. Slog igen och kista föll ut igenom bakdörrar som for upp. Sist låg vi rasa och ut bland mjölkört åker skenat på Holmlunds kropp. Begravningsbyrån bröderna Byström ramlade ur likbilen även det och slog sig sanslösa, kom polisen och det förklarar de alla tre. På Bårhusbacken på kyrkovallen stod gumman Holmlund med barn och måg i svarta kläder och dödstidsväntan på Byströms Pontiac. Och snart så såg man ekipaget sig sakta närmare den lilla gruppen. Men vad var det? Vid ratten satt ingen Enar Byström och ingen Halvard satt där bredvid. När bilen stannade så steg där ut två poliser som gick med dyster min och öppnade dörren längst bak i bilen, och där sågs Enar med brorsan sin på varsin sida om Holmlunds kista, och att nog formen var ganska fin. Det framgick bland annat här utav att de låg och snarkade för full maskin. Begravningsbyrån bröderna Byström, Enars och Halvards i Örnsköldsvik, av denna händelse erhöll knäcken och är sedan den dagen sig inte lik. Och får du se en begravningsbil som blir hejrad upp på en väg någon gång, så är det bara för att polisen som lyfte armen